får sig en liten käftsmäll. Idag kör vi den här. Första fyra är fan tunga alltså. Riktigt tunga, jag tog en halvtimme ungefär. Mycket upp, mycket ner. Bara stig. Ska vi se när det öppnar upp sig här. Blir lite väg. Och sen blir det lite mer vandringsled. Vi ser hur långt vi tar oss. Hallå, jag har tagit mig 7 kilometer lite drygt. Till Storöviken. Och här tror jag att jag vände faktiskt. Jag tog en timme hit. Sekt, tufft terräng alltså. Men skamden som ger sig, det är mentalt pannbensträning verkligen. Får sig en liten käftsmäll för de förhållandevis lättare under de andra sprungit tidigare då, helt enkelt på distansen. Men, nej, nu tar vi oss samman och kör vidare. Ja, så det är nu är jag tillbaka och sitter i bilen här. Jag tog bilen hit. Slösar jag. Det blev 15,5 km kanske. Det var tungt alltså, det tog 2 timmar, vilket är var en rejäl käftsmäll, men ja, sådana dagar är det ju också. Bara att bita i och inse att de distanspassen man har gjort har varit för platta och för lätta. Vi kör vidare så hoppas vi på det bästa.